Ja, spännande. Jag och restpoint och endpoint och sånt är väl inte bästa kompisar. Jag är gammal C-sharp-programmerare som har legat av mig ganska hårt. Det som är intressant ur ett utvecklingsperspektiv, nu kommer det inte här vara så stora mängder data, men det är ju att de är persistenta, att de lever kvar så att säga, så att de inte ändras. Och ändras de? Om vi går ner och tittar på hur vilken data funkar. Till exempel, det här är en artikel, Svensk kvinnobiografisk lexikon. Och den heter då inte Tim Berners Lee, utan den heter Nanna Schwartz. Söker jag nu söker jag som mig. Och då är det intressanta är, då kommer Wikipedia först. Genom att knyta sig ner i Wikidata så höjer man alltså, sägs det, rankingen i Google. Det där är väl dagsfärsk kunskap. Men går in på den här artikeln här nere, så går man ner på det som heter Wikidata-objekt. Jag har ett litet tillägg här så jag kan se direkt att det är Q498147. Så det är ett persistent ID, och det är jättebra om den vi länkar till har det. När det gäller kvinnolexen, då bara dök den upp, och sen så tror jag att jag hade begärt ett property och så var det någon som laddade ner det. Och då så har vi alltså Nanna Schwartz här, så det ligger i Wikidata. Och det här är då, om man tittar längre ner, P4963. Så det här har ett property som heter Svensk kvinnografisk lexikon. Jag gjorde samma resa med dem som jag har gjort med er, tror jag. Och jo, det kan vi titta på det här. Då säger vi vad det här för typ av egenskap. Att det är om personer, och det blir författare för er också. Och sen så här kan vi sätta upp restriktioner om det ska vara unikt eller någonting. Så när man lägger in ett nytt så kollas det, och så blir det varningar. Sen har vi också en möjlighet för att ladda in. Och då finns det 1087 här. Så här har vi laddat in 1009 kopplingar. Så om vi tittar på vad vi fick då i, eller någon tror jag gjorde webbscrapping. Nej, nu hoppar jag för långt. Här, så då hämtades namnet, född, död, och så gjordes automatchning, och sen var det några som satt och bara tryckte in den. Och det här kan man ju göra då. SKBL har jag ingen riktigt bra kontakt med. Men det som är så intressant och som jag går igång på, det är ju att vi har gjort den här övningen. Här har vi, nu tror jag det är en bra övning. Nej, det där var ingen bra artikel. Här har vi, nu står det på engelska då. Men här har vi gjort, gör vi sökningar i Wikidata. Så att vi har alltså 1008 personer kopplade för Svensk kvinnolexikon. Sen har vi även SBL, alltså Svensk bibliografisk lexikon. Och då finns det 295 personer som är samma. Sen har vi Libris, och det är alltså bok, Kungliga bibliotekets. Där har vi 617 av de personerna har. VIAF är biblioteksidentifierare där man ska knyta ihop olika länder. Så om vi tittar, hade vi Nanna här? Om vi går ner på henne, så har hon Libris. Och hon har VIAF. Så går vi till VIAF och tittar, så är det alltså en hubb där de knyter ihop olika länders biblioteksidentifierare. Så det är deras sätt att lösa det hela. Och går vi och tittar på vad vi har här då har vi alltså fler VIAF än Libris, vilket jag tycker jag är lite underkänt för Libris. Sen har 106 av de här personerna i kvinnlig biografisk finns också på Nationalmuseet som person. Och av de här 1008 så är det alltså 26% som inte har någon av de här ovanför. Så det betyder att får man en person med dess Libris-kod, VIAF eller någonting annat, så är det så mycket enklare att matcha ihop. Och det är en av mina käpphästar att man behöver göra det. Så det vi har gjort här då, det är att det här är en grafdatabas. Det här är lite bökigt grej, men vi har ställt en fråga, så hämta alla personer här som har P4963, och det är kvinnolexikonet. Jag istället att det ska vara 3217, så
så är det dictionary och så vidare. Jag kanske kan köra på svenska. Så blir det svenska. Det gick det inte att göra. Där. Så. Svensk biografisk lexikon, va? Så då går vi bara igenom allting och sen har de här Libris och Nationalmuseet och sånt då. Så kör jag nu det här, då går den ut och räknar och då hittar man 7564 personer som finns i SBL. Och av dem, och här, det här är ännu sämre, va? Så 3900 har Libris-kod, det är fler som har VIAF och så vidare. Så det här är bökigt sätt att skriva kod då. Så har ni med extra identifierare så går det lättare att matcha. Det är liksom min käpphäst. Sen när man har väl gjort det där, då så tror jag att jag börjar skriva någonting här. Profiler som finns på SBL och SKBL. Så då kan vi ju börja se vilka som är gemensamma. Va? Och det är ju plättlätt att skriva. Så det är alltså att SKBL, den personen är samma som den här. Tråkiga då är samma som det idet, så ska det vara. Ska vi gå ner till, har vi någon författare? Där, Selma Lagerlöf. Så går vi och kollar på henne då. Här kommer ni att identifiera er. Och då är min tanke att man har, på personen har man en personidentifierare och på verket sen, för det finns ju artiklar om verket, va. Och hur det funkar då, nu har jag inte sagt då, det här är det Q-numret, det är persistent. Slår vi ihop två stycken så blir det en redirect och det är ju ett mönster som är att rekommendera. Sen på den här så finns det då, det här är som en grafdatabas, så här finns det hur mycket properties som helst, va. Så Selma Lagerlöf har dödsort, Mårbacka, kön, bom, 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 sysselsättning och så vidare. Problemet, jag ser mest Wikidata som en enabler och kanske en länkhubb. Så Selma är ju ganska populär. Så hon finns på 96 språk, finns den artikel då. Så det här är, var därför man skapar Wikidata egentligen, för att kunna säga att det här är samma som. Så går vi och tittar på vad det här kan vara för språk. Så har någon här skrivit och höger till vänster och så vidare. Och här kan jag tänka mig att det här är en datadriven, så det här kommer från Wikidata. Så det är ju lite kaxigt. Så då kan man alltså uppdatera i, som det borde vara, så kan man då alltså hålla reda på om artikeln har rätt värde genom att jämföra med Wikidata. Och det blir ju galet svårt att hålla så här många språk igång. Så därför behövs Wikidata och därför behövs det liksom att hämta upp informationen till artikeln. Tyvärr så är, nu hittar jag fel här. Stjärna här betyder att någon tycker att den här artikeln, eller man har röstat att den är bra. Tyvärr så är det lite motstånd det här med Wikidata och allting. Det är ju en community där man knappt vet vem som finns i den, tyvärr. Men här kan vi i alla fall se då att här har någon skrivit för hand, vilket är tråkigt. Och så har vi den och länken. Och här ligger verket. Så det man kan tänka sig är att man kanske lägger in er i den här auktoritetsrutan. Den tycker jag är bra för nördar. Så här kan man ha olika specifika referenser. Och där finns det också Libris-numret. Men Libris-länken är idag en tragedi. För det går till deras RDF. RDF är det här Rich Document Text. Vad är det? Det är liksom det här formatet för att skriva tripletter då. Det jag skulle vilja se här nere, det är ju att man har landningssidor som WorldCat har. Att du går, nu går man in alltså med ett annat sånt här ID-num, LCNN, LCCN. Så där kan du se en översikt av henne, vilka verk det finns och så vidare. Och det är väl, om jag förstått det rätt,
så har ju ni någon typ, på litteraturbanken, en typ av namningssida. Och då skulle ju det vara den naturliga ingången, att man ser vilka verk som finns i ljudböcker och så vidare. Så, det kanske är, jag kan ju visa då hur andra kul grejer, och jag har nördat in på det här lite mer. Om vi tar kvinnolexikon här, och så har jag gjort lite bloggposter då. Så det här är det property-förslaget. Sen så kör vi då och gör en sökning på den propertyn. Så kollar vi då hur många gemensamma som finns. 1008, så här mycket via finns och så vidare och så vidare. Nationalmuseet 107. Och det är upp, jag tror det är 1500 olika sådana här personer. Så här finns den även på, hon finns även, eller vad heter det? Här kan, det är ju finländska SBL. Här är 18 som finns med hos SOK, Olympiakommittén, Gutenberg. Det här är levande musikarv. Spotify finns 36. Ja. Så då kan man se här hur en bubble chart på det hela. Sen har jag även smält ihop kartor. Det här är liksom de födelseorter och sånt vi har. Med koordinater då. Så då kan man se vilka personer som kommer varifrån. Författarinna, ja. Då kan vi titta på henne kanske. Eller vi kan titta på sökningen. Så här är ju då en sökning som är gjord där man säger visa upp en karta. Det här är säkert gammalt kod. Det går fort och fel ibland. Så gör vi. Så då säger det här visa en karta. Så klickar jag här på sök. Så går den då och här testar lite olika sådana här Libri-sökningar. Så går den och hämtar personen, location, och sen den location, det är ett objekt i sig då, har då en koordinat som man går ner och hämtar. Så. Och eftersom vi då har hämtat upp här begravningskoordinater och det hela, så blir det en karta. Men jag kan lika gärna ta bort den där, eller när jag har svaret här så kan man gå och säga att jag vill ha en tabell. Så då får vi personerna i kolumner då. Och då kan man göra så att man kan ladda ner det här till JSON eller CVS eller vad man nu vill. Va? Och det man visar upp är ju det man hämtar fram så att säga. Så bilder och så vidare. Och bilderna ofta ses i noll. Jag vet när man, jag trodde att de alltid var det, men jag är säker. Och då kan vi lika gärna göra så att vi säger här att vi vill ha bilder. Så det snyggaste sättet att jobba ihop, det här är ju då Sparkle. Det är att man gör en Sparkle Endpoint. Så då kan två sådana här mängder prata. Det är så konceptet är, att du gör en sökning hos en on. Tänk att man går och söker i Wikidata för alla personer som är födda i Värmland och har varit med i OS. Sen tar man den sökmängden och slänger till nästa Sparkle Endpoint. Och det skulle ju kunna vara litteraturbanken, och där vi är med ljudböcker där de själva pratar, skulle kunna vara. Här fick jag upp då bilder på personerna. Och då är det så att man har en bild i Wikidata. Sen finns det ju fler bilder i Wikicommon som är kopplat till det. Och de är ju CC0, va? Och så vidare och så vidare. Ja. Och sen hoppas vi nu då att vi ska bli bättre kompisar med Libris då. De bygger ju om sitt. Och det, om vi har förstått rätt, så kommer nya Libris XL att ha. Jag pratade med Peter Kranz, tror han heter. Han som slutar jobba på KB, han sa att det fanns ett user case där de har Q-nummer. Och då skulle man kanske vilja ha en snyggare sida. Ungefär som den här WorldCat där man bjuds in. Och då borde jag ha kopplingar till arken och allting annat, va? Här var det dubbelt. Vad jag vill göra mer nu då, om vi går bort det jag började med nu i veckan. Vi kan se här, är väl Selma. Som jag har gått igång lite grann på. Och det är att
Det släpps ju 1 miljon dokument, eller 100 miljoner dokument. Så då finns, konceptet är ju liksom att person, födelsenamn, Selma, person, förnamn, ja, Selma, födelsedatum 2000, och då kan man lägga in referenser. Och här börjar Wikidata tyvärr att degenerera, tycker jag. Så här är det alltså, eftersom hon är så känd så ska alla säga att de bekräftar det hela. Och där måste Wikidata nu hitta på vilka som är bästa källorna. Och då finns det, jag tweetade om det här om dagen. Se om jag kan, alltså att Wikidata har ett designproblem. Och då så skickar jag det till den killen som är boss för utvecklingen. Jag får gå in här. Och då finns det ett initiativ som heter Wikisite. Där man ska försöka bygga upp så att du får, kan ställa frågan att jag vill ha de mest trovärdiga källorna, va? Men det är ju ett, bara Wikipedia i sig är ju ett galet projekt, och det här är ännu galare. Här, då skriver för mycket skit. Så här skrev jag om det då hela. Och då så pekade han då, mannen, att det pågår här, och där man försöker bygga upp det här så att citation quality and understanding, och titta på det hela. Men det är ett jätteprojekt då. Så hoppar vi tillbaka till kära Selma, då ligger det för mycket gegg här, tycker jag. Det här är liksom en url till ett webbarkiv. Hallå. Men vi har nu börjat lägga in födelseböcker och husförslängden. Så här kan alltså nu, man kan då, om man är duktig på spakel, kan man då ställa en fråga som hoppar iväg till Östra Ämteviks kyrkoarkiv hos svar. Så här står det Selma Otilia Lovisa 2030, torpare Olof Olof och hans... Ja, du, rättare. Så är det den här. Måbacka. Det är inte lätt att läsa det där. Husförslängden kanske kan läsa bättre. Så det tycker jag är enormt coolt. Och det är ju den här fördelen att börja bygga ihop det. Så det jag skulle vilja se nu då, det är att SKBL och SBL. Här har vi löjtnad Lagerlöf. Och han dog väl ganska ung, har jag för mig. Och här nere har vi Selma då. Så han är född 19 och hon 58. Kan det vara så illa? Ja. Så det är ju jättespännande. Och det finns hur mycket spännande grejer som helst, tycker jag, i det hela. Här bara en liten lista. Vad som finns i SPL och vad som finns i levande musikar och så vidare och så vidare. Jag har väl... Och det går även här, så att har du ID:t, till exempel här har vi Alva Myrdal i Svensk kvinno SKBL, så kan man alltså hoppa till Wikidata-posten. Jag pratade med Mats Malm, och jag tycker ju att ni ska ha Q-numret hos er. Sen om ni exponerar eller inte, det är ju det hela. Jag tycker ju att Wikipedia har enorma fördelar. Alltså det är ett galet coolt projekt. Till exempel det här. Hur stort är Wikipedia? Så att här har vi kopplat 7500 artiklar från SBL. Och då de har ju väldigt bra forskning, vad man ska säga. Och det intressanta där är ju då att då skulle den kvaliteten kunna genomsyra Wikipedia på de här artiklarna. Och då finns alltså 26 000 Wikipedia-artiklar. På 200 språk. Så på svenska har inte alla. Det är 7472 nu. Jag tycker det låter för mycket. Men det är bra jobbat. På engelska finns det 3821. Men det finns ju även då nere på hebreiska 172 artiklar och så vidare, va?
Så det är ju enormt spännande. SKBL, 1008 artiklar. De har 4689 när jag bloggade den här. Och nu är det 12 till då, 47. Så här är liksom en fråga. Hej. Så här snyggt skriven till jag, Sparkle. Hej, den här personen ger mig alla sajt, alltså alla länkar till olika språk och så räknar man ihop det. MoMA har gjort så här att de har en artikel och sen står Wikidata i det under och sen kan man få hoppa till det hela. Jag tror att folk börjar förstå vad Wikipedia är och att det inte är extrem kvalitet. Det gäller ju då att lansera sina egna sajter och säga att det här är bra kvalitet. Och där saknar jag på webben liksom att SBL är, har jag förstått, är crème deluxe. De har hållit på i 100 år, de har proffshistoriker. Men folk vet inte att de är så duktiga, va? Så här nere har du ett... Ja, nu har de ändrat, nu har de tagit bort Wikidata. Nej, de har Wikidata under den. De har en Getty Record har de då. Mm. Så de har gått ifrån tidigare design, tror jag. Och här är bara den klickbar. Så man tvingar inte ner folk i Wikidata, vilket kan vara bra. Så då går man till den artikeln. Och den artikeln finns faktiskt också på svenska. Ja, det var en lång introduktion. Hoppas den säger något. Nu ska jag till Stadsarkivet och sen ska jag iväg faktiskt och lyssna på KB på Litteraturbanken. Här har jag något. Kanske. Litteraturbanken, Ann Boglin. Ja, så då ska jag säga hej till dem. Så nu ska jag till Stadsarkivet och där är tanken att vi ska samköra den Sveriges döbok. Så vi försöker kolla kvaliteten på profilen som ligger i Wikidata genom att jämföra dem automatiskt emot det här. Men det är ett projekt säkert på ett halvår. För det måste ändras i Wikidata och så vidare. Ja, det här var en lång story. Hoppas den sa något. Och det är bara att fråga. Twitter funkar jättebra. Och sen finns det hur många ställen som helst i Wikipedia. Men processen tar nu. Jag tror att jag ska ändra till två properties. En för författare och en för verk. Sen hade ni ljudbok. Och den urlen fattar jag inte hur det funkar. Det vore ju snyggast om ni hade en redirect. Att står man på verket så kunde man hoppa ner med verks-ID och säga att jag vill ha en ljudbok. Jag kan ju se framför mig att det vore ashäftigt liksom att är man på Aniara-artikeln. Är vi på svenska nu? Ja, det är väl. Ja. Så skulle det kunna finnas här någonstans liksom få boken uppläst. Men det här är ju liksom en community man diskuterar och många människor tänker inte som jag och några tänker som jag och så vidare. Så det sker ju långsamma förändringar och tyvärr så kanske man inte, ja, på gott och ont, att man inte anammar den senaste tekniken då. Och sen är det ju här med kvalitet, va. Det här tycker jag är halvsnyggt. Ja. Men det är ett enormt spännande koncept. Och det är ju ett enormt mycket folk som tittar. Och så tittar man på den här, alltså ...292 gånger har den redigerats. ...1756 gånger har den tittat på sista 30 dagarna.